Varmt välkomna till Uppsnack Stryktipset med mig Mattias Folkesson. Det är den 5 februari och solen skiner, Limpan. Ja, veckorna går fort, det är fredag igen och vi ska ta oss an den här svåra raden. Jag tycker alltid är svårt med Championship, men vi ska traggla oss igenom det här också. Mm. Vi har ju lite att motivera för, det är 13 miljoner jackpot återigen och vi har en rad som innefattar 4 stycken Premier League-matcher och 9 stycken Championship-matcher. Hur är känslan? Ja, men känslan är att de alltid får till en härlig kupong och det ska ju vara så. Det ska ju vara svårt för tipparna. Återigen, där Championship, det är väldigt, väldigt svårt att förstå sig på deras form. Den går upp och ner, men vi ska väl i alla fall ge våran syn på det hela. Och vi har bråkat lite här, du och jag, eftersom match nummer 1 är United-Everton. Ditt United och mitt Everton. Ja. Det är roligt att prata om det. Ja, vi hoppar direkt in i den då. Mitt Man United som möter ditt Everton. Och förra veckan var det ju tvärtom. Då var det ju mitt United som möter ditt Arsenal. Ja, stämmer. Jag har ju 2 lag i mitt hjärta. Om man pratar om den här matchen då, så tycker jag nu då, alla som tittar på det, att det är för enkelt att tippa en etta här, tycker jag i mitt tycke. Everton har väldigt, väldigt bra bortaform. Den är ju bättre än hemma. De spelar bättre på bortaplan än hemma. Uniteds styrkebesked var det 9-0 senast mot Southampton. Och de har hittat sig själva. De är uppe och nosar på att vinna Premier League. Jag tippar faktiskt för helgardering för att Everton har bra bortaform. Mm. Och de kan sitta lugnt i båten här och försöka få United att styra och kanske gå på några kontringar. För vi har bra kontringsspelare i Richarlison bland annat. Och en bra kille i målform i Calvert-Lewin. Mm. Så att jag hade svårt att ta ställning till det här. Så att jag gör det enkelt för mig. För att de har stort sett samma form. 3 vunna, en oavgjort, en förlust på sina 5 senaste. Men man går ju alltid på den senaste matchen. Och 9-0, det sticker ju ut. United är ju klara favoriter, men jag säger se upp för Everton. Minst krus blir det här. Ja, intressant. Ja, nej, jag tror stenhårt på mitt Man United den här matchen. Jag tycker inte att man ska dra för stora växlar av 9-0-vinsten mot Southampton. Den blev ju väldigt speciell då man spelade en man mer hela matchen efter att en övertaggad debutant i Southampton tog ett rött kort tidigt. Mm. Men jag tycker att Manchester United gör det de ska i den här matchen, alltså, på alla sätt och vis. Jag tycker att man spelar väldigt bra i första halvlek, man tar död på matchen, led med 4-0. Tycker att Solskjaer gör det riktigt bra med att byta ut Cavani och vem var det mer han bytte ut? Det var Luke Shaw, just det, förlåt. Och ge spelare som Van de Beek chansen och även Martial. Och sen så trummar man på och löser 5 kassar i slutet av matchen också. Nu möter man ett Everton som slog Leeds bortaplan. Robin Olsen, matchens lirare, vilket var jättekul. Ja, men absolut. De har ju vila Pickford, eller han har ju haft lite revbensskada, tror jag. Ja, han har haft lite sämre form också, så att då vilar honom på grund av skada där och går in och tar taktpinnen. Jag är glad att när svenskarna lyckas. Mm, vi får se om det är Pickford eller Olsen som står på lördag. Men vi hoppas såklart på Olsen. Åter till matchen då. Jag tror att vi kommer få se en taktisk kamp här mellan Solskjaer och Ancelotti. Tror att vi kommer få se en match där båda lagen turas om med att styra spelet. Och jag tror att det kan bli en rätt sevärd match när det svänger. Och det tycker jag gynnar United. Vi har snackat om det förut. Manchester United är bra när de får ytor. Everton, absolut, de har spelare som Calvert-Lewin, James Rodriguez och Richarlison som du nämnde, men Manchester Uniteds 11 håller jag lite högre faktiskt. Så jag spelar faktiskt singeletten här och kommer sitta helt taggad 21-0-0 och hoppas på de rödklädda. Ja, men man pratar om Everton. Vi har ju spelat ganska många matcher utan Allen som är våran motor i vårat lag. Och det har ju funkat ändå. Mm. Rodriguez, han har sett lite tung ut på slutet efter jul och nyår. Här. Jag tycker han bänkade senast. Ja, det är förståeligt för att han var inte den där idésprutan, den här sköna fördelaren som Everton behöver. Han har gått lite tungt på slutet. Och vi behöver både Allan och Rodriguez i bra form för att vi ska kunna mäta oss i såna här matcher. Men återigen, jag tycker att det är för enkelt att bara klinga in en etta här.
Jag tror att det kan bli en upset, som man säger. Därför tippar jag helt. Och det vi kan informera om då är just att Allan kommer ju missa matchen på grund av skada. Ja, men det mesta tyder på det i alla fall. Och i och med att James satt på bänken senast så tror jag att han kommer få spela nu. Och det tror jag innebär att Ylfi Sigurdsson tar ett steg ner och spelar med Ducoré på det defensiva mittfältet. Det blir en liten speciell balans. Då får man inte lika, lika kompakt mittfält med Sigurdsson som defensiv och Allan på sidan av sitta på läktaren då. Nej, det tror jag kommer gynna United också. Det som ska sägas om United är ju att Paul Pogba, månadens lirare i Manchester United, vilade senast, kommer kliva in. Cavani är lite osäker. Han klev ju av i halvlek som jag nämnde och det var ju en säkerhetsåtgärd. Han fick en rätt hård tackling på fotleden precis innan halvlek. Jag vill ju gärna se honom fortsätta spela, men Martial kom ju in och gjorde det väldigt bra med två mål, så jag tror inte att man står och faller på Cavani. Nej, fast han har varit väldigt bra för United. Det är därför det har funkat på slutet och Pogbas form då. Är det ett ruskigt bra lag? Ruskigt bra lag, men kära tittare, gå inte på den här rättan bara. United är faktiskt obesegrade mot Everton i 13 av de senaste 14 matcherna. Härligt. Vi går vidare till match nummer 2. Jag släpper den här diskussionen. Burnley-Brighton. Ja, Burnley, de satt ju på en fin form innan man mötte City och Chelsea och förlorade mot de två lagen. Det kan man göra med 2-0. Det behöver man inte höja ögonbrynen för. Brighton, vi har ju pratat om Brighton och Potter över tid nu. Och vi tycker ju om att han inte ändrar spelstil, utan han kör sitt. Och jag är varm i hjärtat att det funkar. Om man slog man Liverpool bland annat. Och, i veckan med 1-0. Ja, och man har en skön form. Jag återigen, jag tycker att det är svårt för att Burnley, de vinner eller förlorar på hemmaplan. De är väldigt, väldigt vanskliga att tippa och svåra. Så jag går på en helgardering här. Det är lite synd att det är just de två matcherna vi pratar om, jag kör mina helgarderingar. Men den här tycker jag är oerhört svår att tippa. Det kan lika väl bli Brighton som att Burnley springer hem en seger här. Så att återigen, ni som tittar, ha lite det i åtanke att Burnley, de har chockat många stora lag. Och nu är Brighton inte ett storlag, men det är ett lag i form. Så att jag kan se alla tecken i den här matchen och är inte livrädd, men jag är lite rädd för att Burnley kan knipa den här matchen. Jag väljer i alla fall att ta ställning. Jag spelar kryss 2 och tror väl främst på en bortaseger här. Brighton har ju varit otroligt bra under 2021. Nog ett av de lag som har gjort det allra bäst, skulle jag säga, det här året. Man slog ju Liverpool, som vi snackade om nu, i veckan 1-0. Och omgången innan vann man mot Tottenham. Så men Potter har verkligen fått till det. Och det som ska sägas är ju att han har lyckats med detta, även fast man har massor med skador. Jag tror man har 6 spelare borta. Och det är spelare som Welbeck, Lamptey och även March som klev av nu, linkade av, så vi får se om han kommer till spel. De är inne i en period där de är snåla. Det innebär att de släpper in få mål. Och det tyder ju på att de har hittat en organisation som stämmer för tillfället. Då. Ja, men exakt. Alltså, både Burnley och Brighton har ju varit väldigt målsnåla. Men Brighton har ju haft väldigt mycket problem med målskyttet. Nu lyckades man ju dock vinna med 1-0 mot Liverpool utan att skapa så många chanser. Men matchen innan mot Tottenham så skapar man flera chanser, men kan liksom inte trycka dit den. Och det är ju det som är avgörande för sådana här lag på nedre halvan, om man klarar eller inte. Men jag tycker att Brighton har så pass bra grundspel. Och nu har man formen i ryggen med 3 vinster och 1 kryss på de senaste 4. Så nej, jag tycker att det finns goda chanser till att Brighton ska få med sig poäng här, helt enkelt. Båda behöver poäng, som sagt var. Lag 15 och lag 17. Ska vi bestämma oss för ett kryss då? Vi kan göra det då. en 1-1 match. Det är väl inte fel. Och ni som är lite våghalsiga, kör ett singelkryss här då. Ja. Då är man riktigt kaxig. Ja, exakt. Nej, men krysset står ju 28%, så det låter klokt. Ja, så går vi vidare till match nummer 3 då, Limpan. Vi tar ett toppmöte i Championship, får man väl ändå säga. Ja,
Middlesbrough, de har inte gjort mål på sina tre senaste hemmamatcher. Och det tar ju på psyket självklart för ett lag som är väldigt bra på hemmaplan. Där får de verkligen jobba och de har säkert haft många chanser men inte kunnat sätta dit ändå. Mm. Bradford däremot, de ångar på som bara tusen. Jag tycker om dem. Jag såg dem även i cupen mot Tottenham. Jag tycker de gjorde en bra match där. Mm. Så att de skulle kunna klara sig i Premier League med det här laget med någon förstärkning. Men de har 11-5 i målskillnad på sina tre senaste matcher och jag är lite häftig i min tippning här måste jag säga. Jag kör en singeltvå här. Jag tror på formen här och att de kör över Middlesbrough som har en svårt med målskyttet. Ja. Kaxigt. Ja, men det stinker självförtroende här bredvid mig. Alltså. Mm. Nej, men härligt. Mm. Jag spelar kryss 2, men det är såklart att tvåan känns stark här. Alltså, Brentford har ju verkligen tuffat på nu med 5 vinster och 1 kryss på de senaste 6 och ligger tvåa i tabellen. Nu möter man ett Middlesbrough på bortaplan och Middlesbrough ligger sjua, 2 poäng från playoff och så där form som du var inne på. Man har en poäng på senaste 4. Men det är ju 20 omgångar kvar av Championship så nog ska de ha chans att kunna vända på det och kampa som en playoff-plats. Men det räcker ju för de här Championship-lagen. Det är så tajt att har du som ett lag då 3 kanske 4-3 vinster på rad. Mm. Ja, men då galopperar du upp i tabellen ganska rejält. Och det gäller för de här lagen att hitta en skön form och kryssa på bortaplan och vinna på hemmaplan. Mm. Jag tycker att Bradford, de är ett lag som är solida rakt från målvakt till forward. Så jag tycker om deras spel och jag hoppas ju inledningen att de går upp i Premier League. Vilka ser du helst då? Som ska... Ja, men alltså Norwich har ju rutinen. Mm. Swansea, de är också sköna och har rutinen från Premier League. Men ett lag som Brentford sådär tycker jag med sina mått mätt ska få chansen. Men det står väl mellan de tre skulle jag kunna tänka mig. Norwich, Brentford och Swansea. Vilka som får de här två platserna direkt upp då. Så får man ju spela om resten. Då. Mm. Ja, de var ju väldigt nära senast Brentford förra säsongen då. Men ja, som sagt, vi var inne på det. De har ju haft en lite svängig säsong Brentford. Alltså underpresterade i början av säsongen. Men nu har man alltså verkligen kommit igång. 19 matcher utan förlust i ligan. Och senast så vann man mot Bristol City. Jag tror att man vinner den här matchen. Men ta med ett kryss. För att egentligen, jag hade ett litet tecken över och... Middlesbrough är inget dåligt gäng. Det är inte en självklar seger här, men visst är de bättre än Middlesbrough. Mm. Men Championship är svårt. Ja, det är ju det. Det är väldigt, väldigt svårt. Du försvann självförtroendet. Ja, det sitter där. Men och jag kan väl tycka så här också för er som tittar, tippar det, att egentligen ska man inte bara gå på singlar i Championship, för det händer så mycket och det är många kryss på mittenlagen, men jag känner att Brentford har så stark form att man kan lyckas luckra upp det här Middlesbrough som har lite, de stångas lite mot psyket när det gäller att göra mål. Därför går jag på singeltvåan här och den är lite kaxig som sagt. Vi går vidare till veckans spik och du väljer att spika Bristol City hemma mot Cardiff. Ja, det kan man också tycka är lite konstigt. Hur kan han tippa det? De har ju sjätteplatsen i siktet. De har inte en bra form. Hemma är man faktiskt ganska bra. Men det är på bortaplan som man inte har gått bra. De har 4 raka vinster på hemmaplan och är starka där. Fast de har en dålig form. Cardiff, jag går på ettan här för att Cardiff har en urusel form och det blir inte bättre av att man spelar på bortaplan där man man har ju 5 raka matcher utan vinst då. Tycker att det här är en skön spik faktiskt och gå på Bristol City på hemmaplan. Att de ska upp här nu till sjätte platsen. Och jag kliver på Bournemouth hemma mot Birmingham och det kanske också folk reagerar lite på. Bournemouth har ju faktiskt varit väldigt svaga på sistone. De har 4 raka torsk och man kickade sin tränare Jason Tindall tidigare i veckan. Ny tränare Jonathan Woodgate. Spännande att se hur han tar sig an rollen som huvudtränare. Den är temporär. Caretaker brukar man säga va? Caretaker manager.
Men han har i alla fall väldigt många duktiga spelare i truppen. Tänker på spelare som Lerma, Begovic i målet, Jack Wilshere har kommit in, även Shane Long har kommit in. Så det finns kvalitet i Bournemouth och nu har man ju sladdat lite i tabellen. Man har 4 raka torsk som är inne på, ligger sexa. Men ambitionen, det är ju att ta en av direktplatserna utan tvekan. Så jag tror att spelarna i alla fall är lite lättare nu med tränarbyte. Det verkar inte vara fungera helt bra där. Och nu möter man ett Birmingham som precis ligger ovanför nedflyttningsstrecket och som endast har en seger på senaste 10 matcherna. Mm. Det här ska vara en spik. Ja. Och jag tror att man bryter sin negativa trend där, Bournemouth helt enkelt. Ska vi komma överens om att det här är Bournemouth då, är det våran joker för att ta playoff-plats då? Att de inte går upp rakt upp, men att de kan knipa en plats då när de går till playoffs. Mm. Nej, men det är kvaliteten i Championship den här säsongen tycker jag är väldigt hög. Det finns egentligen fem lag tror jag som har goda chanser till att ta en direktplats. Ja, och men också har du team från Premier League. Va? Vi har Watford också. Jajamensan, de får man inte ta bort. Nej. Och sen veckans skräll, vi var inne på det, Limpan, du tror att Everton löser ett kryss mot Manchester United? Ja, när jag tippar så tippar jag inte alltid med hjärtat, men den här gången tippar jag med hjärtat och verkligen vill att Everton kniper en pinne här, för då är man verkligen med i racet. När man tittade på de här två matcherna när vi förlorade mot en urusel match mot Newcastle hemma med 2-0, och de fick så mycket utskällningar, hörde jag, av Ancelotti, spelarna då. Att då ska man åka till Leeds och så ska man åka till United och spela. Mm. Då stack jag ut faktiskt hakan i en intervju och sa att vi vinner med 2-0 mot Leeds och vi kryssar 1-1 mot United. Mm. Jag fick rätt på den första fast vi vann med 2-1. Mm. Och hoppas att det blir 1-1 den matchen. De jublade och jag tyckte att jag var en obotlig optimist när det gäller Everton. Då. Men fy fan, vilken skön skräll det vore här till. Hur många procent kan det stå i? 15? 12? Krysset står i 19% och tvåan är 12%. Ja, jag tycker att det är jättevärde självklart att ha med kryss tvåan här. Så att därför går jag på min skräll att Everton klarar ett kryss här. Mm. 19%. Jag väljer att sätta en tvåa i match. Vad är det för match? I Championship mellan Millwall och Sheffield Wednesday. Det är match 11. Mm. Så tycker att det finns bra värde i att spela Sheffield Wednesday. Jag har helgarderat den här matchen. Millwall stod för en rätt bra insats senast. Man kryssade mot serieledaren Norwich efter en sån här klassisk parkera bussen taktik. Det var lagets tredje kryss i rak. Och nu ställs man alltså mot Sheffield Wednesday. Och de slog ju Bournemouth förra omgången och har gått väldigt bra här nu på sistone. 4 vinster på de senaste 5 omgångarna. Och nu börjar man få kontakt med lagen på säker mark. Mm. Och jag tror att det finns goda möjligheter till en bortaseger här helt enkelt. Jag är inne på den linjen också. Jag kör en GG här. En så kallad gubbgaffel. Jag har lite förkärlek till såna här lag som får börja med minuspoäng då. Mm. Så jag har en 1-2 här och inte hoppas, men jag tyckte det skulle vara skönt med en Sheffield Wednesday-seger. Och då är jag ändå en Millwall-fan som jag tjatade om i alla sändningar. Jag har ju sett dem spela live. Jag tycker det är en skön förening. Mm. Känner några i ledningen där, bland annat som jag har spelat med. 1-2, en gubbgaffel. Hoppas att det inte blir då ett tråkigt kryss då. Mm. 13 miljoner i jackpot alltså, Limpan. Och så här ser våra rader ut. Rätt lika, speciellt om man tittar på vilket håll vi går åt. Sen så kanske skiljer sig ett kryss här och där. Men du går på en livsfarlig match med tvåan där, ser jag, på Southampton. Oh, när det kommer krigas där uppe i snöstormen. det tycker jag är mer vågat än min tvåa min etta på BC City. Ja, nej, men jag kan ju gå in lite på Newcastle Southampton. De Southampton som vi var inne på torskade med 9-0. Man fick två man utvisade, därav en spelare upphävde de utvisningen på efterhand här nu. Så man har faktiskt bara en spelare avstängd. Men om vi går in på det lite. Jag tycker att Southampton är ett väldigt bra lag. Vi har snackat om det tidigare den här säsongen. Man har varit en överraskning. Nu har man dalat lite på slutet. Men efter en sån här skitinsats som det var mot Manchester United så tror jag på en reaktion. Och jag tror det passar dem jäkligt bra att möta ett Newcastle nu. Newcastle
är inget bra lag. Man har 1-2-8 senaste 11 omgångarna, alltså en vinst, 2 kryss och 8 förluster. Mm. De slog Everton för 2 omgångar sedan Newcastle, men utöver det så har det varit väldigt svaga prestationer. Så Southampton studsar tillbaka här, och du var inne på det och sa att man ska försöka ha med lite, en hel del tecken i Championship för att det är svårt tippat. Vad gör jag? Jo, jag spikar två Premier League-matcher och du helgarderar 2 av dina Premier League-matcher. Ja, när man tittar på gammal statistik så har jag väldigt, väldigt bra statistik. Jag tror på 95% när det gäller att tippa rätt på Premier League. Det tycker jag är lite lättare om någon konstig anledning än det här märkliga Championship som man ska gardera upp så mycket. Man ska egentligen ha 9 helgarderingar för att lyckas i Championship. Det är så jäkla svårt. Men man måste ta ställning ibland, och ibland har man några tecken att ta till. Jag tycker du är skön som vågar tippa till exempel en borta spik i Championship. Det tycker jag är häftigt. Ja, exakt. Mm. Vi kan gå in på match nummer 6 också, där både du och jag har spelat Stoke Reading X2. Och vad ska vi säga där då? Alltså, det är ju rätt jämnt. Stoke är favoriter hos både spelbolag och svenska folket. Men Reading, de har ju stått för en fenomenal säsong så här långt. De ligger 4. 4 poäng från Brentford som ligger 2 alltså. Mm. Och jag tror att svenska folket dribblar bort sig lite här. Alltså, Reading är bättre än man tror. Och jag har tittat lite på de matcherna man har tappat poäng i. Och ser en trend där. Och det är att Lucas Joao, deras stora poängspelare, varit skadad i de matcherna. Man missade 6 matcher. Men de matcherna har varit med i. 15 kassar, 5 ass. Han är otroligt bra. Alltså. Ja, och nu möter man ett Stoke som har 9 matcher utan vinst. Mm. Nej, alltså här ska man absolut titta åt höger, tycker jag. Mm, jag håller med. Okej, Limpan, då går vi vidare till veckans jätteidiot. Och den här alltid lika roligt. Tog jag fram lite snabbt, ska vi se här. Yes, vi börjar med klubben Ajax. Mm. Man gjorde en rekordvärvning av Sebastian Haller. Jag tror inte man uttalar det så, men jag gör det. Anfallare från West Ham. 22,5 miljoner pund tror man betalar för honom nu. Mm. Och han skulle ju givetvis vara med och bidra i dels kampen om ligaguld, men även Europa League-vinsten. Men klubben missade att registrera honom till Europa League. Så nu missar alltså Sebastian Haller chansen att få vara med och bidra. Ja, det är bara skitpengar, 250 miljoner kronor. Så fel på vad man vill göra. Men vinna ligan i Holland där de gör. Liksom, ja. Så, det var framförallt Europa League här. Så, slarvigt. Har du varit med om liknande? Nej, liknande fall. Det är väl att VAR som gjorde med Özil, att Arteta inte skrev upp han för Premier League och för Champions League. Så han fick inte spela. Men det här är ju ett rent slarvfel. Och det är märkligt i dessa tider hur man kan missa eller glömma bort det. Jag tycker det är oförsvarligt av en klubb. Det måste jag säga. Det är ju spelaren som får lida också. Mm. Samtidigt som har investerat i mycket pengar i en spelare. Det är märkligt, märkligt att det händer. Mm. Kandidat nummer 1 alltså, och kandidat nummer 2, soppan i Marseille. Tidigare veckan så sa Andreas Villas-Boas upp sig, tidigare Premier League-tränaren. Och anledningen var att klubben Marseille alltså hade gjort en värvning utan att man hade fått utan att man hade informerat Andreas Villas-Boas om det. Andreas Villas-Boas fick läsa om det i tidningen. Och nu ska vi se vad han hette. Jag glömde faktiskt bort det. Men det kan inte vara så kul för Celtic-liraren här som kommer in på lån och får en tränare som avgår på grund av att han kommer in. Nu var det ju inte just på grund av honom, utan för att klubben hade agerat utan att meddela honom helt enkelt. Och spelaren alltså, Oliver Nucham heter han, från Celtic. Kommer alltså in på lån här. Turbulent. Ja, det här är ju två fantastiska kandidater har gjort. Jag vet inte, det är svårt att ta ut vad som är värst i det här läget. Att en klubb som missar eller att registrera en spelare, eller att en ledning inte säger till sin viktigaste pjästränaren att den här ska komma.
Måste man välja pest eller koler här så tar jag väl ändå att Marseille får bli veckans jätteidiot, för att man måste ju ha koll med huvudtränaren. Mm. Det är väl ändå han som är närmast alla spelare och får bestämma vem som ska komma in eller ut. Det är bedrövligt gjort av båda kandidaterna, men jag håller Marseille som en veckans jätteidiot, för så här kan man inte göra och köra över en tränare. Nej, och Marseille alltså, de har 3 raka torsk, så det har varit lite pressat, fansen har stormat träningarna och så vidare. Och nu i helgen möter man PSG. Mm. Så, allt kommer på en gång. Ja, exakt. Så är det ibland. Gästlimpan, vi har gått igenom raderna. Det är alltså 13 miljoner vi jackpot. Man kan köpa andelar och system av oss på Svenska Spel. Ni går in på Spela tillsammans där och sen söker ni på Bettingstugan, så finns våra system. Och utöver stryktipset har vi en härlig helg. Det är som sagt United-Everton 21.00 på lördag. Vi har även Juventus-Roma som jag ser fram emot. Jag tycker att det är alltid kul att se svenskar i Serie A. Ja, Kulusevski. Fantastiskt. Och vi vinner på i söndag PSG-Marseille. Eller jag tror det är Marseille-PSG förresten. Och sen så Liverpool-Manchester City. Och då hoppas vi fan på Liverpool-vinst alltså. Ja, för att det ska bli jämnare självklart för United. Men vilka matcher. Det här ser man ju verkligen fram emot. Svårtippade matcher. Ja, men alltså Liverpool också. Ska de ha någon chans på ligaguld så måste de vinna den matchen. De är 7 poäng efter City just nu och City är en match mindre spelad. Ja, senast man förlorade här då gick Klopp ut och sa att vi ser trötta ut. Vi är verkligen trötta både mentalt och fysiskt. Mm. Den här matchen är inte lätt för Liverpool. Nu är man ju inte oslagbara längre på hemmaplan. Nej. Vi har alltså en härlig helg framåt. Och vill ni ha mer speltips så kan ni gå på bettingstugan.se eller i vår Facebookgrupp. Söker ni bara på speltips och sen bettingstugan så hittar ni oss. Vi önskar alla en supertrevlig helg och så ses vi. Kom igen Everton, nu kör vi.